Hallå där YouTubers! I det här videoklippet så ska jag jämföra filmerna Riket, TV-serien Riket och Stephen Kings Kingdom Hospital. Det är Lars von Trier som har gjort Riket. Och Kingdom Hospital är också delvis baserat på Lars von Triers manus, kan man väl säga. Det är Lars von Trier som har regisserat. Kingdom Hospital är regisserad av Craig Baxley, heter han. Lite prat om vad det handlar om då. Riket utspelas i Danmark på Rigshospitalet i Köpenhamn. Där är det en kvinna som åker in här, skrivs in på avdelningen. Hon är lite så här, vad heter det, ett medium är hon. Och samtidigt så har överläkaren som spelas av Ernst-Hugo Järegård. Han hatar danskar också för den delen. Han har gjort ett misstag när han har opererat en flicka. Och föräldrarna till flickan hotar att stämma honom. Men rapporten över själva den här operationen är förstörd över att någon har spillt kaffe på den. Så det är det då. Men sen visar sig att det finns en kopia av rapporten som måste förstöras också. Och då är det en annan läkare då som vad heter det, försöker få tag på den rapporten och stämma då överläkaren Ernst-Hugo Järegård då. Samtidigt så upptäcker det här mediet att det finns ett spöke någonstans på sjukhuset. Så hon börjar forska lite kring det. Hon hette förresten Druse, hon kvinnan. Det har hon även i den amerikanska versionen. Så visar sig att det är en flicka då som har dött under konstiga omständigheter kan man väl säga. Så då börjar de att kolla lite det här. Det finns även en student som gör lite konstiga saker med ett huvud i serien också. Som är väldigt bisarr om man säger det. Den Riket kom 1994. Kom den. DVD då, det är två DVDs. De är i stereo, 2,0 bara på den Riket, vilket är lite synd. Ska se, den sitter så här. Det är jättebra tycker jag, för att då är de skyddade och så, då blir det inte repor på dem. Såvida man inte är oförsiktig med dem. Riket uppföljer sen med Riket 2. Men vi ska inte prata så mycket om den eftersom det är mycket av det som händer i Riket 2 händer inte i Kingdom Hospital. Och det är väldigt knasigt så. Så att därför nämner jag bara det att den kom en fortsättning där. För att vi ska försöka prata om likheterna eller olikheterna. I Kingdom Hospital, där är det så, där den, ja just det. Det finns en hel del extra material på Riket-DVDn, bland annat kommentatorspår finns här. Det finns lite bakom kulisserna och lite sådana saker. Så det är ju rätt intressant att titta på ibland kanske. Om man nu gillar det. Kanske lite trist att det bara är 2,0, men ja, så är det ju.
Okej, okay, Kingdom Hospital då. Det är i stort sett samma som Riket, fast det utspelas på ett sjukhus i Maine i USA. Stephen King kommer förresten från Maine, så det är ju inte så konstigt kanske att ja, det är så. Men det finns ytterligare några intressanta skillnader. I Kingdom Hospital så är det en målare som blir påkörd av en bil. Eller truck är det, eller något sånt. Och sen så blir han kan inte röra sig så, men han kan ändå höra vad som händer och se och så. Bara det att han inte kan röra sig, så han blir han hamnar då på det sjukhuset i Maine, helt enkelt. Och likadant som i originalriket så är det en del spöken. Och återigen så är det fru Druse då, som mediet då, som upptäcker det här spökeriet. Man får reda på det. Flickan har inte dött på samma sätt som i originalriket, utan det är lite annorlunda där också. DVDn är i 5,1, vilket jag tycker är bra. Här finns också kommentarer av både Stephen King och filmmakarna. Det finns lite bakom kameran och sånt här, lite om effekterna. Det finns även så Antubis. Det är en varelse som är med i filmen som heter så. Det är en myrslok som, ja, han har rätt intressant roll i serien faktiskt. De ligger så här, det är fyra DVDs. Det är 13 avsnitt. Originalriket är bara fyra avsnitt. Med Riket 2 så blir det 8 avsnitt. Så att USA gjorde att de hade flera avsnitt. Så det är alltså hela 13 stycken avsnitt. Som då är fördelade på fyra DVD-skivor då. Jag tycker det är lite synd att de ligger så ovanpå varandra. För att det kan lätt bli repor sen när man... I och för sig de är ganska lätt att ta bort här och så, men jag menar, jag tycker ändå att det är bättre om de hade legat liksom så att man kunde ta dem en för en istället för att behöva lyfta liksom så. Men annars så är ju inte det liksom något problem och så. Jag är ju ofta försiktig och så med DVD:erna så att det inte blir, så att det inte ska bli repor och sånt på dem. Men som sagt, alltså det är ju i USA, i Maine, i handlingen där, och där är det i Danmark. Och det finns, i riket så får man inte svar på så många frågor kring historien. Däremot i Kingdom Hospital så är det, bortsett från vissa grejer, som till exempel myrsloken egentligen, hans uppgift, även om man får reda på lite grejer kring honom, så är det inte riktigt helt så här säkert om vem han är egentligen. Fast det gör ju ingenting om man funderar lite själv på vissa saker där, istället för att få det liksom helt förklarat för sig. Och så att jag tycker absolut att både Riket och Kingdom Hospital är väldigt bra. Även om de är olika så är de väldigt bra ändå liksom. Jag tycker nog att Kingdom Hospital har mera effekter och så än Riket har. Men det jag tror att det har lite att göra med att Riket är ju gjort i Sverige och kanske inte med samma budget, så att de hade mer budget när de gjorde Kingdom Hospital, så att ja, det kan ju vara därför. En annan sak är ju också det att Riket gjordes ju 1994,
medan Kingdom Hospital kom ut 2004. Så det är ju liksom 10 års skillnad där. Och det är klart att det också påverkar effekterna och så i, ja, så effekterna de har använt helt enkelt. Så att, men så jag tycker ju liksom att bägge var, men ja, så att det var lite skillnader här som jag pratade om. Och tyvärr så tänker jag inte visa några klipp från någon, eftersom det är ju copyright skyddat, så att det gör vi inte. Men det finns, jag vet att det finns klipp på YouTube från bägge serierna, så om ni vill se det så kan ni ju söka efter det då. Riket är ju känt också där för Lars von Trier, nej, Ernst Hugo Järregård, när han skriker danskjävlar. Och det vet jag, det finns på YouTube, det klippet. Och ja, Kingdom Hospital är nog ganska känd för Myrsloken, tror jag. För jag vet att det finns en del klipp med den på YouTube också. Antubis heter han. Han spelar på den, jag tror det är egyptisk gud som heter Anubis. Ja. Jo, Anubis är från Egypten, är det, som tydligen skyddade de döda skravar. Han var en sorts gud, var han. Och så att det handlar ju om döden och lite sådana saker. Ja, men i alla fall. Så ja, men detta var om riket och Kingdom Hospital, likheterna eller olikheterna mellan dem.